Det är återigen så att det kryllar ju av fotografer. Jag jobbar ju med film, det är mitt jobb. Och lik förbaskat så får jag då jobba med en fotograf som jag aldrig ens hört namnet på. Som visar sig vara jätteduktig. Och som har gjort stora saker. För svenska fotografer är ju ganska... Det går bra för svenska fotografer internationellt. Just nu, jag är ju mest inne i reklamsvängen nu. Men det är många fotografer som åker utomlands och som har dubbel liv. Som åker till LA och jobbar, har hus och allting där. Och tar med sig film och alltid, familj och alltihop liksom åker fram tillbaka. Så det finns så många bra fotografer. Och de är bra på olika sätt. Man väljer en fotograf för produktionsbolagen och regissören. Man väljer en fotograf, så väljer man en fotograf som... Med den här stilen, man vet ju vad fotografen ungefär presterar, hur det ser ut. Hur den fotografen vill att ska se ut, och då väljer man fotograf ut efter det. Så jag har faktiskt svårt att pricka in någon. Sådär. Det finns en fotograf som jag tycker gör väldigt häftiga saker. Hoyt van Hoytma. En svensk fotograf. Han är väl från Holland eller Nederländerna från början, men som gjorde och Låt den rätte komma in har han gjort bland annat. Han har ett väldigt skönt bildspråk och fina lösningar som jag tycker mycket, mycket om när jag ser hans filmer.